Svenska cupen fotboll, ja äntligen. Välkomna till Ånge IP i högt upp i Norge i alla fall. Fast det ligger i mitten av Sverige ungefär. Men Ytterhogdal har de gästas av BK Häcken idag. Svenska cupen, nya formatet, firar 10-års jubileum. Och gästerna från Hisingen har tagit sig uppåt i landet. Och får välkomnas till kylan och snön för den här fighten denna söndagskväll. Som sagt, känner er hjärtligt välkomna till C-more för den här svenska cupen-matchen när Ytterhogdal gästas av BK Häcken. Vi ska kolla på grupp 5 direkt och vi kan notera att matchen mellan Hammarby och Falkenberg startar 17.30. Den första gruppspelsmatchen då. Och här ser ni spelschemat i sin helhet. Ytterhogdal har ytterligare en fight på hemmaplan. Den är mot Hammarby och Häcken har en gruppspelsmatch hemma på Hisingen då när man möter Falkenberg och sedan avslutar man mot Hammarby på bortaplan och Ytterhogdal ska ner till Falkenberg. En gäng matcher har spelats här idag och vi kan notera att Kalmar Göteborg bland annat segrade och sedan delad pott i mellan Eskilstuna och Örebro och Mjällby Norrby och segrar för Sirius och IFK Värnamo och det blir en komfortabel seger för Malmö mot Gais och 17.30 startar den andra gruppspelsmatchen då mellan Hammarby och Falkenberg, samma grupp som våran då. Hemlaget ställer upp på följande vis. Målvakten Jonne Uronen kom till föreningen här nyligen, har spelat fotboll i Finland. Är född 1995 och i övrigt kan vi lyfta en varningens finger för Bilal Zezai, rättare sagt. Och han har ju gjort många mål i division 2 inte minst och sedan så kan vi notera bänken där också att man har 6 spelare med där och tränare är Sebastian Bowles. Jonne Uronen, ett nyförvärv, ett nytt ansikte i hemmalaget Ytterhogdals IK och får starta direkt från start här idag. Har dessutom kaptensbinden och blir en utpost som naturligtvis blir då viktig för hemmalaget här i dag. Ser vi till gästande BK Häcken så har man ett gäng spelare på frånvarolistan. Kan dock mönstra en högintressant elva. Peter Abrahamsson vaktar stolparna och i övrigt en 4-3-3-formation som Per Mattias Högmo formerar idag och just anfallstrion där högintressant såklart och det är Leo Bengtsson som växlade upp under den föregående säsongen och han gjorde 6 mål i fotbollsallsvenskan. Alexander Jeremejeff var målbäst, saknas idag och förväntas vara redo i spel under den nästkommande veckan. Dagens domare är Martin Strömbergsson, assisterande domare Henrik Melin och Robin Albertsson, fjärde domare Robert Ahlman. Konstgräsmattan är redo för den här fighten i gruppspelet i Svenska cupen. Och det är lite kyligt och härligt på Ånge IP och blir ytterst spännande att se hur spelarna håller värmen under den här matchen. Snö och härligt runt omkring som ni kan konstatera på tv-bilderna. Och vi ska då alldeles snart sätta igång den här matchen. Teddy Jonsson, nummer 7, ser ni där i bild. Gästerna gör sig redo i ett litet teamtalk. Och domare Strömbergsson skakar igång benen lite extra för att vara varm och redo helt enkelt för den här gruppspelsmatchen. Gästerna i vitt till höger, hemmalaget till vänster i svart. Det är dags för
gruppspelsmatch nummer 1 i Svenska Cupen för Ytterhogdal och BK Häcken. Välkomna till C-more. Äntligen så startar vi en ny gruppspelssäsong, om vi får se så, i Svenska Cupen. Där lagen har möjlighet att sätta formen och hitta det där extra spelmässiga inför det som nalkas ligamässigt. Och se det mera försöka vinna Svenska Cupen naturligtvis. Traoré där och sätter press direkt och han blir hårt uppvaktad. Hemmabacken, Granvägen. Absolut, jag ska fixa det. Vill ha mer ljus alltså. Hovland. Ett BK Häcken med en 4-3-3-uppställning med två stycken vänster respektive högerbackar som är delaktiga i mycket när Ytterhogdal vill vända spelet snabbt. Där Zizai bland annat och även Jonsson där med snabba kliv offensivt för att försöka sätta igång spelet snabbt. Och ett Ytterhogdal med dryga timmen i resa då till Ånge IP för att kunna spela den här matchen idag. Tankarna var att man skulle hinna och få med någon träning här på konstgräsmattan under veckan inför den här drabbningen denna söndagskväll. Gästande Häcken har hunnit med en hel del träningsmatcher här inför Svenska Cupens start återigen då. Och det har varit lite blandade resultat och har ju funnits möjlighet naturligtvis för att rotera runt i elvan. Lund. Hovland. Söker en längre boll där. Fint slagen av Hovland. Inlägget kommer in mot Traoré, men då är målvakten i Ytterhogdal, Jon Oronen, med på noterna. Traoré där och sätter pressen återigen. Grånevägen. Che i förnamn. Se till att lösa den situationen återigen. Och lär väl sättas under prov ett antal gånger. Den här kvällen när Traoré kommer med sina snabba löpsteg. Har Bengtsson till sin vänstra sida och Uddenäs till höger. I en tremanna anfalla uppställning ändå. Häcken för övrigt med två guld i Svenska Cupen 2016 och 2019. Fina erfarenheter från Svenska Cupen och vet hur det är naturligtvis med att smaka på segerns sötma då. Rygård och Friberg i samarbete där på mittfältet. Lund har tagit sig ut där, spelar fram till Bengtsson. Bengtsson utmanar, Bengtsson får in den och då är det lugnt för Uronen i hemmamålet. För Ytterhogdal blev det för övrigt en femte placering i division 2 under den föregående säsongen och man tog ju sig vidare till Svenska Cupen gruppspelet efter att besegra Vasalund i den avgörande fighten för att då kunna spela de här gruppspelsmatcherna. Jag
kan vinna duellspelet och har hemmalaget lite svårt att snarare lyckas etablera någonting. Traoré har Bengtsson som ett alternativ centralt. Traoré avslutar in i mål. 1-0 BK Häcken i den femte matchminuten. Beni Traoré på egen hand där hade Bengtsson i form av ett alternativ men går för ett avslut själv. Traoré med 3 mål i Allsvenskan under föregående säsongen öppnar målskyttet för Häcken i Svenska cupen. Här har vi målet igen när Traoré kan tämligen säkert sätta ledningsmålet. Berggren för övrigt en delaktig i speluppbyggnadsfasen när han hittar fram där till Traoré och kan Häcken liraren göra ledningsmålet. Mänget med aggressivitet är Zizai. Väljer Abrahamsson att söka en längre boll mot Bengtsson i duellspelet med Al-Azan. Beni Traoré för övrigt med ledningsmålet. Där visade ju framfötterna inte minst under den svenska cupen under den föregående säsongen. Upplagt för ytterligare en snabbare omställning då. Men då är oronen med på noterna och kan avväpna Häcken-attacken och det är ju ganska tydligt att gästen vill sätta fart på bollen snabbt och har man möjlighet att ställa om spelet snabbt passar man på att göra det för Hisingen-gänget har sannoliken vassa omställningarna. Hovland. Bengtsson. Oerhört lugn med boll. Bengtsson, Hovland. Sebo söker ut den där till höger. Då kan Rygård kliva in i den duellen därefter. Väldigt lösningsorienterat där och bra press från gästerna när man vinner tillbaka bollen. Friberg sätter igång spelet där igen. Ytterogdal med främst mycket fokus då på försvaret. Men de kanske kan öppnas upp för en lite snabbare omställning här då. Al-Azan släpper den för Jonsson. Lyckas dock inte få med sig den utan det är ett gediget arbete hemåt av Lund. Lund. Tog på konstgräsmattan där för att skarva den där vidare ut mot Bengtsson. Fint spel från Häcken. Bengtsson utmanar, kliver in centralt. Bengtsson kan få till ett avslut. Nej, och spelar han lite övermodigt. Debo. Attacken då via högerkanten istället för gästerna Friberg. Rutinerad och sannoliken ett nav på det centrala mittfältet i Häcken. Nummer 8 Erik Friberg. Lund. Bengtsson. Hittar in den till Traoré. I stolpen. Ja, den tar på utsidan där va. Väldigt fint spel av Häcken där. Vi ser möjligheten. Det verkar vara mål till och med. Vad ställde jag blir. Den hittar faktiskt in i mål. Det kändes som att den gick på utsidan där. Men ja, det går in i mål där. Det händer någonting utanför bild där. För det verkar vara 2-0 för Häcken. Det verkar så. Alltså jag missade det. Jag följde bara mål. Jag vann den på mål. 2-0 i alla fall ett faktum. Och det sker utanför bild där i alla fall. Är Traoré med avslutet där tätt utanför och sedan så kan den läggas in i mål när ytterligare attack kommer från Häcken då.
Hörnan då för Häcken i form av från vänster där, och nyligen blev det ju ett 2-0 mål för gästerna. Skarvas in där i mål ytterligare, och då utökar Häcken till 3-0. Vilken drömstart på den här matchen i den 11:e matchminuten. Allt går in för gästerna. Och det är ju en kalasstart på den här söndagen. En hörna, bra slagen sådan. Här ser vi situationen igen. Nickas fint där och skarvas in i mål. Hovland är väl sist på den bollen. Här är 3-0 för gästerna. Hörnan för hemmalaget är närmast. Mål i snabba skeden då. Redan efter dryga 10 minuters spel har vi 3-0 ledning när Ytterhordag har en hörna från vänster. Sebo kliver in där, Friberg rensar undan. Hovland med 3-0-målet här senast för Häcken. Uronen ut och är delaktig där när Ytterhogdal sätts under press. Så skarvar bara Zizajden vidare och Häcken kan då börja om. Rört lugn och metodiskt spel från Häcken. Bengtsson attackerar från vänsterkanten, får in den mot Traoré. Kan den sedermera rensas undan. Fortsatt press från Häcken i form av Bengtsson. Bengtsson attackerar. Bengtsson skarvar in den och det blir 4-0 för Häcken. Ja, allt går in för gästerna här i upptakten av matchen. Och det är en utskåpning just nu. Får de över en, hittar en till höger där för en bredsida in i mål bara. Och här ser vi målet återigen. Förarbetet fint där av Berggren. Och kan därefter bara rakas in i mål. Udinäs. Lund. Häcken attackerar för mer. Vill ha mer i den här matchen. Fin aktion där från Lund till vänster. Får in den centralt där. Väldigt rörigt i straffområdet. Och Berggren med det senaste avslutet. Assisterade ut till det senaste 4-0-målet. Och får kliva in där för ett avslut. Sebo. Lund visar att han vill vara delaktig på sin vänsterkant. Och
är som bekant en match mellan Hammarby och Falkenberg med matchstart 17:30. Och kan man tro, ska man i alla fall tro och kolla på pappret, så lär väl mycket kretsa kring just Hammarby och Häcken i den här gruppen. Och det är väl två allsvenska gäng med ambitioner att gasa på i majoriteten av matcherna, för det, man vet ju aldrig, det kan ju möjligtvis bli en målskillnadsaffär om det skulle väl vilja bli så. En attack då. Berggren är fri. Berggren. En fin räddning av Uronen i hemmamålet. Inte långt ifrån för gästerna i det skedet när Gustav Berggren friställs. Och inte långt ifrån att kunna placera in ett 5-0-mål. Korthörna en variant när det utmanas från vänsterkanten, ett avslut som går på utsidan och touchas dessutom. Leo Bengtsson med det senaste försöket. Ytterligare en hörna för gästerna. Så här såg det ut för övrigt när Bengtsson tar sig förbi på sin vänsterkant där och försöker placera in. Och tar vi en Ytterhogdal-spelare. Och vi har således en till hörna för gästerna. Och Hovland bland annat visar ju inte minst prov på att han har fin räckvidd i luftrummet. Här tidigare när han nickade in ett mål i ordningen. Friberg. Fint avslut. Touchas in i mål! 5-0. Redan efter 17,5 minuters spel. Ett skott efter hörnan som väl får sig en bana in i mål. Vi ser här, ja, det kanske mycket väl touchar in i mål där. Vi är en Häckenspelare och då har vi en kalasstart på den här söndagen med en 5-0-ledning redan. Bengtsson har målet fritt. Lyckas inte lirka in den. Uronen ute väldigt mycket och 5-0 underläge redan i den 19:e matchminuten. Tuffa papper för hemmagänget. Lund, Hovland. En ruggigt bra utdelning då här i matchupptakten för Häcken, samtidigt som det solen har tackat för sig här under den senaste tiden och börjar bli allt mer mörkare här på konstgräsmattan på Ånge IP. Tebo. Fridriksson fyller på lite där på sin högra kant. Det är ju väldigt delaktig tillsammans med Lunder som tidigare nämnt. Båda ytterbackarna i gästerna. Kommer en längre boll att arbeta på ut till vänster för Lund. Lund lägger in den centralt i straffområdet. Blir det rörigt där? Ja, då blir det Lund som får tillbaka den. Lund hittar den vidare. Häcken etablerar alltjämt spel offensivt och pressar hemmalaget. Lund söker mot Berggren, lyckas inte förvalta den. Hovland. Spelet går ut till Lund. Spelar han Berggren i fint läge.
Har Bengtsson som ett alternativ. Bengtsson går in i straffområdet. Bengtsson kliver på ytterligare. Häcken med en väldigt hungrig press. Bergen helt fri. Spelet fortgår. Bergen spelar över den till Traoré. 6-0 till Häcken. Här Bergen hittar över den till Traoré. I en situation där hemmaförsvaret sätts under stor press så kan gästerna då utöka ytterligare. Här ser vi Bengtssons arbete först och främst. Kan Häcken dessutom vinna tillbaka den bollen. Dimper ner perfekt för Berggren och på bortre finns Traoré med. Och gör 6-0 målet. Bengtsson helt fri där, utmanar. Bengtsson släpper över den, var tanken mot Traoré. Ja, då blir den inte rätt adresserad. Hade nog nästan möjlighet att gå ut där till vänster för att skapa sig ännu mer yta. När vi då har en hörna för Häcken. Ytterligare en hörna som slås. Och den dimper sånär ner i mål. Uronen är med på noterna den gången. Inte långt ifrån. Räddare i precis rätt tid. Här har vi hörnan igen. Bergen som nickar och Uronen hinner lägga handskarna på den där i precis rätt skede. Nollledning då, halvvägs in i första halvlek, Friberg. Får inte den passningen rätt adresserad, då vill hemmalaget ställa om. Då kommer man inte till den där avgörande passningen. Zizai och Jonsson är ju delaktiga mycket just forwardsmässigt. Lund löper på där på sin vänsterkant. Lund hittar in den, det öppnas upp för Traoré. Här Uronen där igen och avväpnar situationen. Kapten idag också, John Uronen, och har inte inletts bra denna kamp då för hemmalaget. För övrigt ett gästande Häcken med 7 spelare på bänken att ha som alternativ när det väl nalkas byten under matchen jämfört med hemmalagets 6 då. 16 ledning efter mindre än halva första halvlek spelad. Redan efter 21 minuter närmare bestämt. Traoré öppnade målskyttet och därefter har vi dubbla mål från Uddenäs, sedan Hovland, Berggren och Traoré igen då, så 2 stycken tvåmålsskyttar för gästerna. Hovland. Tebo. Friberg. Lund. Friberg ser vad han har för alternativ, lägger en fin boll att arbeta på för Berggren. De görs ned och får frispark. Oerhörd blick han har för spelet. Kaptenen Friberg när han hittar den där fina bollen till Berggren då, som görs ned där. Och vi har frispark precis utanför straffområdet. Mm.
Rygård där bland annat. Står vid bollen och återstår att se vem som då väljer att ta hand om den. En mur bestående av två spelare från hemmalaget. Får se om det blir en liten variant där när man fyller på med spelare allt mer i straffområdet. Frisparkarslagen touchas. Väl, här gör den faktiskt inte. Utan vi har Ytterhogdal boll då. Efter att den frisparken slogs fick en känsla av att den faktiskt touchade på en Ytterhogdal-spelare där. Men det kan mycket väl vara att den bara dimper över där, över målburen. Fröria sätter pressen. Uronen sätter igång spelet igen då. Lund läser den situationen bra samtidigt som Bengtsson är där och sätter press. Bengtsson vinner så när tillbaka den. Istället så är det hemmalaget med Dallassan med bollen av för en snabbare sekvens. Friberg sätter ut den till höger där för ett snabbare tryck där när Fridriksson fyller på i anfallet. Inkast för Häck. Går delaktig där, samarbetar. Debo. Hovland. Mycket som har kretsat kring vänsterkanten, om vi i alla fall ser målmässigt här i början och speciellt när man hittat insticken där också mot Traoré när han kommer i fin fart där. Traoré som är, då är central forward, men de är skickliga på att byta platser där och även när Berggren fyller på just i anfallen. Kommer en fin boll där mot Bengtsson. Uronen släpper bara ut den. Ytterhogdal lyckats stabilisera lite av matchbilden då efter sex mål redan i den 21:a matchminuten. Och ett tecken med sug på att ställa om minst sagt snabbt när man väl har möjligheten. Och väldigt skickliga på att vinna tillbaka bollen. Ytterhogdal har inte jättemycket möjlighet att faktiskt bygga på något eget spel här. Vi snart har spelat 30 minuter av den första halvleken. Och Abrahamsson, ja, han får se till att hålla värmen igång i målet där. Ny speluppbyggnad från gästerna då, Hovland. Finboll att arbeta på för Bengtsson. Bengtsson in centralt där. Fin brytning av Adaya. Traoré kommer i fin fart där för övrigt. Och då kliver Adaya in i precis rätt läge. Berggren söker mot Traoré. Väldigt skickliga på att hitta insticken mellan Ytterhogdals backlinje. Hovland. Berggren. Häcken lugn med bollen, men som vi sett förut drar upp tempot och bedömer det ganska skickligt ofta när man väl ska ta det lugnt med bollen, vårdaren, och sedan just driva upp tempot för att hitta instick och komma med fart.
Täbo. Tillbaka till Hovland. Kommer en längre boll från Hovland där. Kan hemmalaget komma till en attack här då möjligtvis. Han kommer ett gäng svartklädda i fas där. Hittas in där centralt. Och Abrahamsson plockar bara ner den. Bengtsson. Spelar in den mer centralt i banan till Berggren. Fridriksson. Väljer att spela hemåt Täbo. Hovland. Ytterhogdal kan då vinna tillbaka den för Kjell. En längre boll där att arbeta för Kovalainen. Fridriksson som sätts under press där av Kovalainen men löser den situationen. Det har funnits ambitioner och försök för lite snabbare omställningar från Ytterhogdal men oftast en vitklädd i vägen och ett gästande lag med bollvinsten för att senare bygga upp någonting nytt spelmässigt. Berggren söker mot Friberg. Lösningsorienterat där från Aladsan. Rygård. Fridriksson. Rygård. Rygård söker mot Lund. Han får inte träff på den där. Han fyller på från sin vänsterkant. Här ser vi den senaste situationen. Rygård med en fin boll över till Lund som inte riktigt får träff på den. Oliver Flegård kommer in i hemmalaget här då. Väljer man att göra ett byte i den 34:e matchminuten. Mer Häcken då kanske. Lyckas... Jonsson tar vara på den bollen. Liten fin aktion där av Jonsson. Tar sig förbi där. Bjuder på två, tre fina aktioner där. Även Karimi därefter. Traoré vinner upp bollen för Häcken. Bengtsson finns med till hans vänstra sida. Traoré lyckas inte ta den vidare. Men det är alltjämt Häckenboll där då. Berggren. Kliver in i den duellen. Lyckas inte där då. Forsell. Traoré tar sig förbi där. Traoré hittar så nära in det mot Bengtsson. Lund fyller på där i mångt och mycket. Dubbelbyte för övrigt för Ytterhogdal här nyligen. Fonseca och Adaya ut. In Flegard och Ortela. Tuff smäll där. På
sätter på benen tämligen omgående. Berggren där när han får sin liten smäll från Forsell. Bengtsson, ren Bengtsson! Och en väldigt fin räddning från Uronen. Friberg sätter igång spelet. Snabbt, snabbt, snabbt till Bengtsson med avslutet. Och Uronen får sträcka ut där ordentligt i vinterkylan. Ytterligare en hörna för Häcken då här i den 36:e matchminuten. Häcken hörna då från vänster, nickas. Rörigt i Ytterhogdal straffområde, tuff smäll där. Vilket resulterar i frispark för hemmalaget. Med 8,5 minut kvar av den första halvleken. 6-0 ledning för gästerna. Bengtsson. Berggren lyckas sånär spela den vidare. Frispark i första läget. Friberg sätter igång spelet till Bengtsson. Lund tar vidare. Fick en fin passning från Hovland. Lund nu. Offside i första läget. De är på noterna i alla fall på plats på Ånge IP där, men jag nämner att det var jättelänge sedan det blev mål. 6-0 då redan i den 21:a matchminuten, så det är inte något fel på humor där i alla fall. På plats. Hovland där som kliver in tämligen hårt i den duellen. Frispark ett gäng meter in här på Häckens planhalva. Karimi med frisparken då kan nickas undan direkt. Traoré där och sätter pressen mot Grönevägen. Fredriksson. Debo. Förut ett Häcken med information att man har gjort klart med ett nyförvärv här under den gångna helgen är ytterbacken Kadir Hodzic kommer att ansluta från Mjällby och kommer till klubben här under den nästkommande veckan. Samtidigt så kommer gästerna till en attack då. Lund på egen hand. Lund tar sig visionär förbi Bengtsson där på andra bollen. Bengtsson och Berggren försöker ta den av den kvicka hemmaspelaren i form av Terry Jansson. Friberg. Avväpnas där. Sätter igång spelet fint där. Kovalainen på det centrala mittfältet ut till vänsterkanten. Och ingen lagkamrat därefter när attacken fortsätter. Zurka försökte alltjämt sätta igång spelet. Och komma till någonting offensivt. Lyckas dock inte i det läget. Bengtsson. Traoré får med sig den där. Går via Ytterhogdal spelare ut där över sidlinjen väl. Ja, hörna blir det. För gästerna här i den 41:a matchminuten. Vi snackar en rivstart utöver det vanliga för
Leo Bengtssons gäng. Rygård tar hand om hörnan. Friberg. Visar vart han vill ha Fredriksson någonstans. Fredriksson med släppet. Lund. Nu till Rygård. Spelar Bengtsson i läge. Friberg. Berggren. Oronen i mål. Bengtsson spelar in den för 7-0. I den 42 matchminuten så visar Häcken prov på kvickhet återigen då. Och drar ifrån ytterligare i den här matchen. 7 mål redan efter 42 spelade minuter. Hemmalaget med bollen kommer till en attack här då, utmanar en straffsituation. Ytterhogdal vill ha med sin straff där. Resulterar inte i någonting i alla fall. Kan vi se situationen igen. Alassan går omkull där i duellen med Hovland. Kommer en längre boll där som går via Ytterhogdals spelare ut över sidlinjen. Inkast för Häcken. Bengtsson sätter igång spelet snabbt. Bengtsson fri, Bengtsson! Uronen med en fin parad. Inte långt ifrån 8-0. Vilken rivstart och vilken första halvlek. Ja, det är stor klassskillnad i den här inledande gruppspelsmatchen i Svenska Cupen. Debo. Uppvaktas lite snabbt där av Cesai. Fredriksson kommer attacken från höger denna gång. Friberg. Får Ytterhogdal lugna ner det då lite och se om man kan komma till någonting mer spelmässigt där då. Karimi spelar igång den där. Kovalainen nu. Attackerar där. Jonsson finns med till hans högra sida. Söker in den centralt istället och då finns Tebo där. Kovalainen igen. Och Häcken vinner tillbaka bollen. Sekunderna kvar förmodligen av den inledande halvleken när gästerna försöker komma till ett nytt anfallsförsök här då. Visserligen ett dubbelbyte då i den inledande halvleken av hemmalaget. Friberg och där
får signalen för den första halvleken. 7-0-ledning för BK Häcken här på Ånge IP efter en rivstart på den här matchen. 6-0 redan efter 21 minuters spel. Och sedan så kom 7-0 i den 42:a minuten. Vi ska kolla på lite statistik från de inledande 45. Det ser ut på följande vis. 16-1 i avslut. 7-0 i mål, varav 12-0 i avslut på mål. Och 5-1 i hörnor där och en offside så här långt i matchen. Så det är tuffa papper för hemmalaget, men desto mer glädjande för det gästande allsvenska gänget då när vi är halvvägs in i den här matchen. Vi tar en paus från Ånge IP och kommer tillbaka med 45 minuter ytterligare fotboll här om dryga kvarten. Sändningen presenteras av Gulf, butik och drivmedel, Oddset, betting online och i butik, och Frendo, butik och drivmedel. Strömbergsson och kompani redo. Vi drar igång den andra halvleken alldeles strax. Den är bestämt i detta nu. Och det är hemmalaget med bollen här till en inledning. Två förändringar gjorde ju som bekant ytter Rogdal under de inledande 45 minuterna när Flegard och Ortella kom in. Samtidigt som Häcken kommer till det första anfallet här i den andra halvleken rensas undan där av Forsell. Rygård. Friberg delaktig där. Bengtsson försöker på en liten egen soloaktion. Lyckas dock inte i det skedet. Kovalainen, nummer 20 i hemmalaget, Jimmy förnamn, är väl en av dem som jag tycker har drivit boll och försökt verkligen haft positiva tendenser här under de inledande 45 minuterna. Samtidigt som han halkar där när han ska ta hand om frisparken. Och kan Häcken då ta vara på den bollen i form av Fridriksson. Visserligen 7 insläppta mål då i den första halvleken för Uronen. Har gjort några viktiga parader också, för det hade mycket väl kunnat stått mer än 7-0 här efter de första 45. Uronen med några fina räddningar. Rygård. Uddenäs tog för en fin inledande halvlek. Oskar Uddenäs. Berggren i duell där. Går segrande ur den. Fridriksson. Fortsatt ett stort lugn i speluppbyggnaden från gästerna. Rygård sätter den sån här fint i spel där. Kan inte Rogdal stänga av ytorna. Ny möjlighet då kanske för Häcken. Rygård görs ned. Frispark i ett väldigt fint läge. Ett eminent frisparksläge. Mössan på där för Friberg också. Och
Mattan har blivit desto kallare. Vi har ju sett att några har halkat när man väl har försökt slagit iväg bollen här då i upptakten av den andra halvleken. Får se vem som är sugen på att ta hand om den här frisparken i ett delikat läge. Ytterhogdal med en mur bestående av sex spelare då. Rygård står där, sugen. Friberg lika så. Får se vem som tar den då. Rygård. Rygård med frisparken. Den såg ut på följande vis. Uddenäs delaktig där, Rygård, Fridriksson, hålla utkik här framgent gällande förändringar i de båda lagen. Rygård söker en längre där mot Fridriksson, touchas via Häckenspelaren utöver sidlinjen och således Jon Uronen som då ska sätta igång spelet igen. Vad tanken blir i alla fall slagen där ut till vänster till slut. Flera vicklade i straffområdet. Traoré försöker avsluta. Långa kliv. Hinner dock inte upp den bollen i det läget, utan Häcken kan börja om från början. Bengtsson avväpnas där. Inkast för gästerna här i den 52:a matchminuten. Debo. Rygård. Fridriksson. Alltjämt ett lugn från Häcken och en 7-0-ledning att spela vidare på. Kommer insticket från vänster. Uddenäs i fint läge, hinner dock inte upp den. Bollen i rätt tid. Oskar Uddenäs som för övrigt kom till Häcken i december under det föregående året och anslöt från IFK Värnamo och skrev då på ett 4-årskontrakt. Fridriksson. Häcken sätter fart på bollen. Kliver Ytterhogdal in i det läget och kan få lite avbrott i spelet. Ortela som kom in då under den första halvleken i den aktionen.
Rygård. Uddenäs. Fridriksson hittar in den. Kommer möjligtvis ett avslut där kanske. Här är Trogdal som bara slår undan. Ytterligare ett läge där för Häcken. Traoré helt fri. Traoré avväpnas. Ytterligare ett försök som går ut till en hörna. Ser vi den senaste möjligheten. Traoré får med sig den där. Lyckas dock inte komma till ett avslut. Det blir ett avslut där i andra läget. I form av Rygård och en hörna för Häcken. Ytterligare en hörna i ordningen för gästerna. Nickas över där. För övrigt så har Hammarby då gjort två mål på Falkenberg och leder den matchen med 2-0 när vi är i slutfasen av den första halvleken i den matchen. Tebo. Häcken med attacken från vänsterkanten, försöker in den centralt. Kan Kovalainen och Ytterhogdal får iväg den från det egna straffområdet. Spelet fortgår. Möjlighet då för Häcken kanske att hitta på någonting. Bengtsson. Bengtsson! Har vi den senaste situationen där som uppstår. Blir en eminent macka där till Bengtsson för avslut och Traoré är ju även där för att vilja vara sugen på en retur men går via Uronens händer ut där och resulterar i en ny hörna för Häcken då. Uronen boxar bara undan. Hinner han upp den där? Jonsson, ja det gör han. Vill sätta den i spel till Alazan. Och är Lund där med det defensiva arbetet. Rygård. Berggren. Och Friberg där i samarbete. Kyligare och kyligare blir det. Dryga 10 minusgrader just nu. På Ånge IP. Här är den andra halvleken. Och kan vi notera att det är Friberg och även Abrahamsson i målet. Som då har tagit mössorna på sig här lagom till den andra akten. Rygård. Utmanar, tar sig förbi. Söker en fin passning där. Lyckas inte gå hela vägen. Friberg tar vid. Vänder till där. Hovland. Ser vad han har för alternativ. Passar och tar hjälp av mittfältet allt jämt där då. När man slarvar lite i speluppbyggnaden. Det är ett Ytterhogdal med en attack där. Hinner Häcken bryta av den situationen. Abrahamsson.
Jonsson har varit pigg där, nummer 7 i hemmalaget, Terry Jonsson. Fredriksson spelar fram den där fint, trodde han, men det uppfattar Uronen. Uronen med en längre boll mot tidigare nämnde Jonsson. Fredriksson där. Söker Traoré. Traoré hålls upp lite. Traoré tar sig förbi där Uronen. Han skriker man på från häckenlägret. Så verkar även fallet bli, för vi har frispark för häcken där. De upp sig för att ta hand om frisparken alldeles strax. Situationen kan vi se på här igen då. Som då resulterar i frisparken för gästerna här i den 60:e matchminuten. Friberg och Rygård där även denna gång. Ett fint frisparksläge då. Friberg tar hand om frisparken, går i muren och rensas undan. Domaren på noterna där i alla fall. Inkast. Abrahamsson tar hand om det. Skönt att se att de orkar med i kylan även linjedomaren. Debo. Rygård. Värt ju att notera att i det uppställda så faller ju Ytterhogdal naturligtvis ner med fler spelare här under den andra halvleken än vad man gjorde i den första. Häcken attackerar där då, och då är Uronen följsam i hemmamålet. Friberg där och sätter press. Traoré likaså. Fredriksson. Rygård. Verkar en halkas byte för gästerna här alldeles snart också. Friberg. Hovland. Allt jämt lugnt i speluppbyggnaden. Ytterhogdal med ett desto lägre lag här. Att man är tvungen att sätta fart på bollen lite på ett annat sätt här i den andra halvleken. Och kanske inte öppnas upp lika mycket ytor. Bengtsson där som då avväpnas när vi har ett byte här närmast. Tripsevski kommer in och Udenäs utgår. I den 64:e matchminuten. Fredriksson. Traoré.
Fint vägspel där. Rygård ut till Traoré. Traoré söker in den centralt. Rygård. Öppen gata, Rygård! Ruronen med där. Här ser vi Rygårds aktion. Uddenäs lämnade planen som sagt och hittade nätet här idag samtidigt som Häcken då kommer till en attack. Bengtsson. Bengtsson får in den i boxen där. Rygård! Och den rakas in där i mål. Tripsevski med 8-0 målet tar vara på returen som lämnas av Uronen i hemmamålet. Här ser vi målet återigen. Fint slagen in där i boxen. Rygård med en bredsida. Tripsevski rakar in den i mål där. Och inte mycket att göra för Ortela där. Står ju ensam som back när Ytterhogdal går bort sig. Traoré. Fridriksson vill vara ett alternativ. Traoré in och till banan istället. Rygård. Får skriva under på assistkontot då till 8-0 målet med tanke på att han tar avslutet. Det går via Uronen och friställer Tripsevski. Så när att Friberg kan få den bollen till sig. Här är Zezai uppvaktas, har hjälp av lagkamraten ifrån mot Johnson. Allt för mycket vitklädda där. Ja, men Johnson gör ett gediget arbete, vinner tillbaka bollen. Johnson igen, Johnson tar sig förbi. Han gör ju det där ypperligt. Upp en gata där på vänsterkanten för Surka. Och det uppfattar man i ett... minst sagt sent skede från Ytterhogdal. Ytterligare en attack då från hemmalaget. Nej, den där bollen går ut på sidan. Ytterhogdal kan vinna tillbaka bollen. Vitklädda där bland annat den senaste målskytten i form av Tripsevski. Har vi byte här närmast i den 68:e matchminuten. Mazze Karimi tackar för sig. Och in kommer Godiabi. Tredje bytet för hemmalaget idag.
Häcken ytterligare med en attack där och som resulterar i 9-0. Ställer om spelet snabbt och är skoningslösa offensivt. Berggren och Häcken får jubla för 9:e gången här idag och det går snabbt när man ställer om. Här ser vi Berggren. Kliver in 80-planen och avslutar in i mål. Gustav Berggren med ytterligare ett mål. Här vi har då 9-0 och 21 minuter kvar av ordinarie speltid. Bollen söks ut där mot högerkanten. Nickas senare till Abrahamsson i gästernas mål då. Två Häckenmål här i den andra halvleken. Friberg med en fint slagen boll. Bengtsson. Bengtsson kliver in där, avslutar tätt utanför. Inget fel på självförtroendet där från Bengtsson. Dubbelbyte här närmast för Häcken. Friberg kliver ut. Och även Rygård. Verkar det väl som. Mane in för Rygård och Faltsetas för Friberg. En attack då från vänster när den serveras mot Faltsetas. Inlägget kommer in där. Det blir en passning fint in istället. Oronen lägger handskarna på den. Oronen verkar få riktigt ont där också. Han krokar ihop med Bengtsson. Inkommer nummer 6 Alexander Peltetras och nummer 22 Hörna verkar det dessutom vara efter det. Vi ser situationen här igen. Bengtsson kliver på, tar sig in där, avslutar och den tar vägen ut där över sidlinjen och sen krokar Oronen och Bengtsson ihop dessutom. Nyslagen hörna, Oronen, Fridriksson. Och den är inte långt ifrån att den där hittade vägen in i mål faktiskt. Tio hörnor. In i den 73:e matchminuten då. Bengtsson har tagit sig ut för att slå ytterligare en hörna. Kan Jonsson och Ytterhogdal få ut den ur straffområdet åtminstone. Ja, han lyckas få med sig den där igen. Riktig finess med bollen där, Jonsson. Ytterhogdal vill ställa om, försöker i alla fall. Lyckas inte göra det utan Häcken kan vinna tillbaka bollen. Häcken
Lägger en boll där mot Traoré, går via hemma spelare. Tufft där att hamna på utsidan av konstgräset. Inte riktigt det man vill göra, som Ortella gjorde där. Fredriksson. Speluppbyggnaden då från gästerna återigen här då. Berggren delaktig. Hovland. Kommer en längre slagen boll där. Traoré finns in i straffområdet. Fredriksson lyckas så. Avslut från Falsetas. Falsetas tar ner på bröstet, tappar han fotfästet, där öppnas det upp för Ytterhogdal möjlighet. Abrahamsson sätts under press. Första skottet på mål för Ytterhogdal kommer här i den 76:e matchminuten. Såg ut på det där viset. Och Abrahamsson får agera i mål där. Här är Zezaj med det avslutet. Gjorde ju 6 mål i division 2 det föregående året. Traoré. Kliver in där i duellspelet med Ortella. Får frispark där i första läget. Lund och Bengtsson där nere och blir väl förmodligen då Lund. Ja, det blir Lund som tar hand om frisparken. Den rensas undan och Bengtsson går ner för att ta hand om den 11:e hörnan. Bengtsson slår i hörnan. Bengtsson slår in den centralt, tittar in den till Traoré, får inte riktigt träff. Fredriksson! 10-0, Häcken, matchminut 77. Valgeir Fredriksson. Tufft för Uronen och Ytterhogdal. 10-0 Häcken och det är Fredriksson med målet som förkunnar tvåsiffrigt. Här ser vi hur det såg ut. Tipsevski där och sätter pressen. Lund sätter igång spelet här då, sakta liga. 10-0 med 12 minuter kvar. Plus någon minuts tilläggstid naturligtvis. Fredriksson.
Inspelet kommer där från vänsterkanten, rensas därefter undan. Fredriksson där och sätter pressen. Häcken behåller bollen inom laget. Kovalainen där med aktionen, tog den vidare till Forsell därefter. Forsell, delaktig. Johnson visar att han vill ha boll, får inte det. Nybytte Gudjaby, delaktig i uppspelet. Slarvar man lite från Häcken där, Fredriksson och Kompany lyckas dock lösa den situationen och just Fredriksson sätter bollen i spel till Traoré. Surka. Falsetas. Amane, delaktig där, kom in här under den andra halvleken för Häcken. Fredriksson. Och gästerna förbereder ytterligare ett byte här alldeles snart. En passning ut till vänster där då fylls på med en del vitklädda i straffområdet. Sebo utgår, verkar det som. Eller om det snarare då är att han tar sig på en annan kant. Vi kan även notera att Traoré tackar för sig. Karlsson kommer in där. Amane där. Kommer en längre passning till Tuominen. Falsetas in där centralt för Berggren. Igen. 11-0. Häcken ställer om spelet snabbt. Här ser vi Falsetas, hittar in den. Berggren där och sedan Berggren med returen. Han bjuder på ett målkalas idag. Gustav Berggren och även Häcken då med 11-0 ledning. Med 7,5 minut kvar. Häcken vinner tillbaka den bollen, utmanar. Han är vass. Tuominen lyckas inte hålla kvar fötterna på marken där. Halkar istället. Tuominen som kom in här nyligen tillsammans med Tobias Karlsson.
reducerat i Stockholm också i början av den andra halvleken. Falkenberg har gjort sitt första mål för dagen. 2-1 ledning för Hammarby. När Häcken kommer till en ny möjlighet månne kanske, ja, då kan Ytterogdal freda sitt straffområde i det skedet. Berggren varit på målhumör idag. Karlsson. Fridriksson. Fin längre passning där. Kunde öppnas upp en ganska stor yta där för Bengtsson. Fem och en halv minut kvar, alldeles snart. 11-0 är målvakten Jonna Uronen som sätter igång spelet. Bengtsson. Berggren behjälplig. Fridriksson som nätade här nyligen ville vara ett alternativ där till höger. Nybyte Karlsson i aktion. Fridriksson. Karlsson. Amane. Ytterligare en attack från vänsterkanten denna gång. Faltsetas var i fint läge centralt. Allt jämt för många svartklädda då i alla fall i det läget. De har lyckats freda straffområdet. Dominen nickas vidare där. Lugnt för Uronen i hemmamålet. Tripsevski tar hand om den nicken. Johnson. Stått för några fina prestationer. Ytterhogdal spelaren. Berggren. Spelar ut en fin till vänster. Öppnas upp ytor här för 12-0. Matchminut 87 kommer Häckens 12:e mål i den här matchen. Domaren får en fin passning, sätter säkert in gästernas 12:e mål idag. Jesse Tominen som kom in här nyligen. Skriver in sig i målprotokollet. Uronen rensar bara iväg den. Frispark, eller ja, offside-läge där. Rättare sagt i första skedet när han kommer ner där i duellen. Något som linjedomaren är med där på den bortre långsidan. Amane söker den vidare in där. Ett gott försök. Kommer en längre boll där från Amane. Mot Faltsetas. Come on.
Häcken ställer om snabbt där, utmanar Uronen, kliver ut från målet och rensar undan. Tomren med 12-0 målet då. Sätter igång spelet igen. Karlsson. Amane. Minuten kvar då av ordinarie matchtid. Och någon tilläggsminut lär vi säkerligen ha. 7-0 Häcken som bekant efter den första halvleken och 5 mål här då under den andra. Hovland. Lagt för en kvickare omställning. Tominen finns med där. Kommer ett avslut i mål. 13-0. Ja, det är att haglar in mål. Leo Bengtsson gör det 13:e målet idag. Här ser vi aktionen. Bengtsson på egen hand. Och där är matchen slut. Det blir en målrik tillställning. Häcken vinner med 13-0 på Ånge IP. Och har fått med sig många härliga mål i gruppspelet då i Svenska Cupen. Och för hemmagänget så handlar det bara om att slicka såren till den nästkommande helgen när ytterligare allsvensk motstånd väntar i form av Hammarby. Nu ska vi kolla på lite statistik från den här matchen idag. Vi kan notera att det är 32-2 i avslut.